Tack så mycket för att jag får komma. Ja, som ni hörde så jobbar jag på lymfödemmottagningen som hör till enheten för cancerrehabilitering på Skånes universitetssjukhus. Sen 17 år tillbaka. Och de första 6 åren som jag jobbade som sjukgymnast var jag på sjukhuset i Kristianstad och jobbade med lymfödem där också i 5 år. Och det är väldigt trevligt att bli doktorand när man har jobbat en del år. För då kan man ju intressera sig för något område som kanske inte är så utvecklat eller som man känner lite varmt för. Och mitt fokus är som sagt var benlymfödem. Och just som Margareta sa så finns det ju inte så mycket forskning. Och som sjukgymnast är vi ju intresserade av det här med träning, fysisk aktivitet. Ja. Och jag vill börja med att tacka för forskningsanslaget som jag har fått till den här studien som vi ska göra om cykelträning för personer med benlymfödem. För det är ett mycket bra bidrag för att vi ska kunna genomföra studien. Nu ska jag prata lite grann om fysisk aktivitet, träning. Sen kommer jag över på mätmetoder, för det handlar lite om det också. Och sen ska jag berätta om cykelträningsstudien. Jo, fysisk aktivitet, fysisk träning, det har ju många positiva effekter på kroppen. Det vet ni säkert. Och rekommendationen är ju att vi utför fysisk träning 150 minuter i veckan i hälsofrämjande syfte. Och 150 minuter i veckan, det kan man ju dela upp på de här 7 dagarna. Så att det passar en. Och det är ju viktigt att man väljer en träningsform som man tycker om och som passar en. Eftersom det är viktigt att fortsätta utföra den träningen regelbundet. Och som vi alla vet så är det ju motigt ibland när man ska vara fysiskt aktiv. Så är det ju för oss alla. Så att hitta en träningsform som man känner passar en och som man kan fortsätta med. Och här är det lite, ja, om man gillar att promenera, gå stavgång eller man tycker om vattengympa, cykla eller om man kombinerar de här eller man har andra aktiviteter man gör. Det spelar ju inte så stor roll. Det viktiga är att man hittar något som man känner passar ens kropp. Men vilka råd om träning ger då vi som vårdpersonal till personer med lymfödem? Jo, 1994... när jag var ny sjukgymnast och började jobba med patienter med lymfödem eller som riskerade att få lymfödem, så var råden rätt så försiktiga. Då trodde man att fysisk aktivitet eller fysisk träning lite tyngre, att det skulle kunna leda till att en svullnad uppstod, ett lymfödem uppstod. Eller så trodde man trodde också att man tog i för mycket, så skulle det kunna försämra ett befintligt lymfödem. Så råden var rätt så försiktiga. Och när råden är försiktiga så vet ni säkert, då gör man ju lite som man själv tror. Så 2003 kom det en rätt viktig studie. Då visade man på en undersökning där 20 kvinnor som hade blivit opererade för bröstcancer, de deltog i träning och sen i dragbåtspaddling. Och tränade efter de hade genomfört den här träningen. Efter de hade genomfört tävlingssäsongen så tränade de igen. Och det skedde i Vancouver i Kanada. Där har de tydligen rätt mycket dragbåtspaddling. Och ingen av de här kvinnorna fick ett armlymfödem. Utan träningen hade många positiva effekter. Och det var ju rätt så intressant. För då började vi inom vården förstå att träning kanske inte, det kanske fungerar, men vi behövde ju fler vetenskapliga undersökningar som grund för att vi skulle ändra våra råd. Så man kan säga, de kommande 10 åren sen, då var det ju fler studier som publicerades där det var kvinnor med armlymfödem som deltog. Och de studierna handlade om styrketräning av olika slag på olika sätt. Det handlade om simning. Det handlade om stavgång och man kan säga att studierna pekade i samma riktning. Träningen fungerade bra, effekterna var goda.
2010 kom det en studie där deltagarna hade benlymfödem. Hör ni mig förresten? Bra! Där deltagarna hade benlymfödem. Och studien gick ut på att man skulle träna styrketräning 2 gånger i veckan i 5 månader. Det var 10 stycken som deltog från början. 7 stycken, jag har för mig att det var 7 stycken, fullföljde träningen. Och där visade också att deltagarna fick en ökad styrka i benen, fick en längre gångsträcka. Och 2015 så kom ju en kollega i Stockholm, Helene Lindqvist, hon publicerade en studie där det var deltagare både med armlymfödem och benlymfödem som deltog i träning. Det var vattenträning och det var träning på land. Och där kunde hon ju också se positiva effekter. Så man kan säga att när det gäller de vetenskapliga studierna och vår kunskap där för kvinnor med armlymfödem, så har vi ju, kan man säga, träningen har blivit en del av egenvården vid armlymfödem. Så mycket vetenskapliga studier och att resultatet pekar i samma riktning. Och jag kan tillägga där också, om man känner att man inte tycker man har fått bra råd om träning och man har armlymfödem, så tycker jag man kan göra så, om man känner sig lite osäker, hur ska jag börja träna och vad ska jag träna med? Så kan man ju be sjukgymnasten eller lymfterapeuten som man går till och kontrollera armen lite tätare i början. När man börjar med någon träningsperiod så kan man se, hur ska jag lägga upp träningen? Vad blir bra för mig? För sånt är ju individuellt. Och sånt kan ju vi i vården hjälpa till med. Så man känner sig säker när man börjar att träna, att man kommer igång på ett bra sätt. Men vad gäller då för personer med benlymfödem? Och varför finns det så få undersökningar gjorda, så få vetenskapliga undersökningar gjorda? För som kunskapsläget är idag så blir våra råd rätt så olika till de som har benlymfödem, för att kunskapsläget inte är så stort. Och jag tror att det beror på att benlymfödem, då kan man ha en svullnad i båda benen. Man saknar ett ben som en del, saknar ett ben som är friskt. Och det gör att det är lite svårt. Vid armlymfödem så har man ju ofta en arm som är opåverkad. Och den kan man hela tiden jämföra med. Och den hjälper ju oss som vårdpersonal. Men vid benlymfödem kan det se annorlunda ut. Och sen skulle jag också säga att vi är inte riktigt eniga om mätmetoderna. Vi har ingen sådär självklar golden standard som är utvärderad. Och det gjorde ju att vi fick börja att tänka på att vi måste titta på mätmetoder innan vi börjar göra den här cykelträningsstudien. För det är viktigt att man har bra mätmetoder för att kunna se vad blev effekterna av träningen. Och en vanlig mätmetod som är billig också, det är ju att mäta med måttband. Var 4 centimeter längs med benen. Och så finns det dataprogram där man matar in omfångsmåtten. Och så får man fram totalvolymen på höger ben och på vänster ben. Ett annat mätinstrument, moisture meter, som har använts mer på armlymfödem, men som vi har börjat titta närmare på. Den mäter vätska strax under huden, bara några millimeter ner. Och det kan ju vara ett sätt att se om vätskan varierar före och efter träning. Men den här behöver vi, den har inte använts mycket på ben, så vi behöver som sagt vara utvärdera den innan vi kan använda den. Och jag håller på att mäta personer utan benlymfödem nu för att se hur siffrorna varierar över tid. För att vi ska kunna få reda på mätinstrumentets mätfel, säger man. Och här mäter vi på flera olika ställen på benen. För som ni säkert känner till så kan ju svullnaden, lymfödemet, sitta på olika ställen. Det behöver inte vara jäms över ett av benen, utan det ser ju lite olika ut. Och vi har valt i den här undersökningen vi gör då på personer som inte har lymfödem, det är ju för att få en referensgrupp, vilka värden
gäller för olika punkter på benen, så har vi valt att mäta på 14 ställen. Både på underbenet och på låret. Och när vi har mätt den här referensgruppen färdig så ska vi ju titta på hur siffrorna fördelar sig, hur det ser ut. Och välja ut punkter som är mer tillförlitliga, kan man säga. Syftet med cykelträningsstudien, det är att se hur cykelträning under 8 veckor påverkar benvolymen och vätska lokalt. Och sen vill vi se hur konditionen påverkas, hur kroppsvikten påverkas och symptom i benen och livskvalitet. Vi vill att 40 personer, vi behöver hitta 40 personer som är intresserade av att delta. Och de kommer bli lottade till antingen en kontrollgrupp eller träningsgrupp. Och då har vi sagt att det är ju, man då kanske man som deltagare vill hamna i träningsgruppen, för det är ju lite mer intressant. Men det är ju så viktigt att vi har en kontrollgrupp, för det är då vi kan dra de bästa slutsatserna av undersökningen. Så att vi har sagt att de som blir lottade till kontrollgruppen, efter de har deltagit de här 8 veckorna, så kommer de få erbjudande om att få information om hur de ska lägga upp cykelträningen och komma till oss på kontroller, så de också ska få pröva på och genomföra cykelträningen. Deltagarna, de kan ha primärt eller sekundärt lymfödem och vara svullen i ena benet eller båda benen. De ska ha haft sin svullnad i mer än 6 månader och svullnaden, volymen, behöver vara stabil. Och kompressionsstrumpor måste användas dagtid som man brukar använda det, eller dygnet runt. Det är lite olika som man brukar ha. Och i det här skedet så kan vi inte ta med, då är det inte aktuellt att delta om man tar mediciner som påverkar svullnaden, eller om man har en annan sjukdom som kan påverka svullnaden eller volymen i benen. Och studien kommer ju att pågå i 8 veckor, så det är under 8 veckor man ska upp på cykeln. Och man kommer på kontroller under de här 8 veckorna var 14:e dag. För då vill vi vill mäta benen, vi vill titta på träningsdagboken, vi vill se så att det fungerar med träningen. Och gör det inte det, så har man liksom möjlighet att fånga upp det redan efter 2 veckor. Justera det som behöver justeras så att man möjliggör träningen i så stor grad som möjligt. Och man kommer att träna på egen hand. Man kan ha sin egen cykel. Eller så kan man, om man har en motionscykel, kan man använda den. Eller man kan få låna motionscykel utav oss. Och så ska man träna 3 till 5 gånger i veckan. Ett träningspass, det är ju sånt man, deltagarna får ju mer detaljerad information om det här när studien startar. Men ett träningspass kommer, är uppbyggt så att det består av uppvärmning, 5 minuter. Och sen att man trampar på i sitt träningstempo i 30-60 minuter. Och sen att man har nedvarmning och stretching. Och vi tänker oss, vi vill att träningen ska genomföras i måttligt tempo. Att man ska känna på den här skalan till höger, den som är lite grå. Så när man sitter och trampar så ska man känna att det är 12-13. Det här är en ansträngningsskala som man använder när man utför träningen, eller man ser efteråt hur jobbigt var det här, hur ansträngande var det. Och då tänker vi oss att man ska känna 12-13, så något ansträngande ska det vara. Och detta ska man skriva i sin träningsdagbok. Sitter man och trampar på för man känner att detta är kul, nu trampar jag på, ger järnet och det blir 17.
då blir det kanske lite för mycket. Vi får börja på en lagom nivå. För det risken är ju om man tränar på här att man får så mycket träningsverk att man känner nej, den här träningen passar minsann inte för mig. Och det kan vara för att man går in med sån glädje, inne med hur jag menar. Ja, men det är sånt som man ska få information om och så att det blir vettigt. Man kommer också, deltagarna kommer också ha pulsmätare på sig. För det är också ett sätt att styra träningsintensiteten. Och information om det kommer ju till de som deltar. Här är exempel på lite stretchövningar. Och de kommer man också få skriftligt. Och vi går igenom det så man ska veta precis hur man lägger upp sin träning. Träningsdagboken som man fyller i vid varje träningstillfälle är ju rätt så viktig information som vi som tar emot på de här kontrollerna tittar på. Både att man skriver hur det känns i benen inför träningen och sen efter träningen. Och sen att man skriver hur länge man tränar och hur ansträngande man tyckte att det var. Studien kommer att genomföras vid lymfedemottagningen på sjukhuset i Lund och i Malmö. Det är undersökningarna och kontrollerna så är kostnadsfria, men man får heller ingen reseersättning för vi är en rätt så liten forskargrupp så vi har inte riktigt råd med det kan man säga. Den här cykelträningsstudien är godkänd av etiska nämnden. Och då kan man fråga sig, finns det några fördelar? Finns det några nackdelar? Det är sånt man skickar med när man gör den här etikprövningen. Och fördelarna kan ju vara att man tränar sin kondition lite mer styrt. Man får liksom en morot om det passar en att genomföra detta. Och så är det ju jätteviktigt för man bidrar ju till ökad kunskap. Det finns ju inte många studier där deltagarna har benlymfödem för dem. Så man kan säga att man bidrar till ökad kunskap egentligen för hela världen. Eftersom det, som det är i dagsläget så finns det väldigt lite. Det finns den här studien från 2010 och sen Lenes studie där några hade benlymfödem. Men det är ju rätt så klent vetenskaplig grund att stå på när vi ska prata om det här med fysisk aktivitet, fysisk träning. Så det är ett väldigt viktigt bidrag man gör när man är med. Det negativa kan ju vara att man får träningsverk. Sen går ju det över, men det kan vara lite så i början. Och sen får man väl också säga att det kan finnas en risk för ökad svullnad. Och där har vi ju, det är därför man kommer på kontroller, så vi ska fånga upp det fort. Och en sån risk måste man ha med sig. Vi måste skriva det. Men jag kan ju nämna att för några år sedan gjorde vi en studie där kvinnor fick gå stavgång. Kvinnor med armlymfödem gick stavgång 3-5 gånger i veckan under 8 veckor. Så nu har vi ju använt det upplägget som vi hade för den stavgångsstudien. Och kvinnorna hade armlymfödem. Och när de hade genomgått den här träningsperioden på 8 veckor så kunde vi se, resultatet visar att de fick en ökad kondition och det fanns tendens till minskning av armlymfödemet. Och det är ju rätt intressant. Jag kan inte låta bli att säga det, för där tränar de 3-5 gånger i veckan. Det är ju rätt så mycket. Om man tittar på de andra träningsstudierna som finns. Nu är jag tillbaka på det här med armlymfödem. Men tittar man på de andra träningsstudierna så handlar det om träning 2 gånger i veckan. Medan vi valde då 3-5 gånger i veckan och man kan fråga sig om det är oftare man behöver träna när man har lymfödem. Om det kan bli så att det ger en annan effekt på svullnaden. Det är ju det vi vill se här också för dem med benlymfödem. Och resultatet kommer vi ju publicera i en vetenskaplig tidskrift. Men sen naturligtvis publicera i Lymfan. Och sprida lokalt till vårdpersonal och på konferenser, både nationella och internationella. För precis som Margareta sa, så finns det så lite skrivet. Sen vet vi ju inte om någonstans i världen. Kanske de håller på med en studie nu.
Det känner jag faktiskt inte till. Men om de gör det så är det ju ändå, vi alla bidrar ju till att kunskapsläget ska öka och råden vi sen ska ge ska vila på vetenskaplig grund. Ja, tack för mig.